Jag kan säga till dig att det är fullkomligt omöjligt att jag kommer äta upp det här. Jag ska alldeles strax hjälpa dig. Goddagens. Salam. Zambaram baram dige. Idag... Men det där var inte persisk. Det var inte färska. Det var nästa. Nej, lurar du inte. Nej. Salam, hobby. Ja. Stockholm håller på att tinna upp och vi är på jakt efter Stockholms bästa persiska mat. Och med oss idag har vi Maryam Madresi som är, ja, om det finns någon som vet någonting om persisk mat i Stockholm så är det väl du. Tackar för det, men jag sa att det är väldigt många som vet väldigt mycket om persisk mat. Hon är ödmjuk, hon har det största persiska matkontot i Sverige. Hur som helst, det finns otroligt mycket persiska matställen i Stockholm, mer än vad man tror. Så det är helt omöjligt att besöka alla. Men vi har valt ut några sweet spots idag, så du får gärna kommentera efteråt vilka ställen vi ska gå till i del 2, del 3, det finns hur många ställen som helst. Men nu första stoppet. Ja. Då får vi besöka Divan. Divan. Ja. Let's go. Tack. Hassanah och Shik. Salam, salam. Hassanah och Shik. Wow. Merci. Det var... Vi är i Iran. Exakt. Tack så mycket. Zambaram baram. Det ser... Zambaram baram. Det är mycket färger. Det är mycket färger. Ja, det... vet, jag har ju inte ätit så mycket persisk mat. Det påminner ju om man kollar snabbt så här. Kan påminna lite om libanesisk, lite meza. Men så börjar man gå in och granska saker. Det är andra typer av texturer. Jag ser andra typer av örter. Jag ser dill. Ja, precis. Kryddningen är ju lite olika. Saffransdoften går ju inte att missa. Jag använder väldigt ofta saffran. Det är ett måste i marinaden och som dekoration också. Jag högg tag i skeden direkt. jag kan inte vänta. Vad ska vi börja med? Man ska inte vänta heller. Vad ska vi börja med? Det här är förrätterna. Det här är som förrätter. Precis. Och det är olika aubergineröror och yoghurt. Vilken är aubergineröran? Den, det är ju de här båda två. Ena är med tomater och den andra är med kärsk. Äter man så här eller äter man med bröd? Man äter med bröd. Man har lite bröd på sidan om och lite, äter. Lite så. Och den andra är aubergineröra med vitlök och tomater. Mirza Qasemi heter den. Vad bra! Wow. Jag är glad att jag lyckades få dig att mynta, äta persisk mynta. Ja, mynta är också väldigt vanligt. Man fräser torkad mynta som man har på. I smör eller? Fräsen. I olja. I olja. Det är rostad eller friterad lök, vitlök, valnötter och myntan. Här är myntan, va? Ja, precis. Alltså den här yoghurt- och mynta-touchen på auberginen. Och marinerade oliver tycker jag att du ska prova också. Det är valnötter. Det är klassiker, eller? Det är klassiker. Och det kommer från norra Iran. Granatäppelsirap. Oliver och valnötter. Och valnötter. Zeytun parvar, det heter... På arabiska också. Zeytun är... Ja, zeytun. Jag vet, det finns oliver. Massor ord. Det finns khiyar. Khiyar. På arabiska också khiyar. Ja, precis. Vi ser också persiska. Zeytun. Zeytun. Och sen... Vad finns det mer? Vad kallar ni auberginerna för? Batenjan. Badenjan. Ja, jättelika. Ja, ungefär. Men nu kom det precis in här. Det här är ju kanske det mest... Klassiska. Persiska som finns. Det är, jag skulle säga knaprigt ris, men vad heter det? Tadig. Tadig. Äter man med sked eller?
Ja, det gör man. Vi äter med gaffel och sked när det är ris. Russin, till eller? Mm. Nej, det är berberisbär. Zeresk heter den på persiska. Mm. Allt är nytt idag. Och så bara, eller ska man ha sås till eller så? Man lägger det på sidan om och sen tar man lite ris och kött, eller om man har en gryta så kan man ha lite på, men ät det som det är. Det är så gott. Min favorit. Det här måste vi börja hugga in på, för det här doftar otroligt. Det som är helt nytt när jag kollar här, det här har jag aldrig sett. Vad är det här? Det här heter kebab negini. Kebab negini. Det är ju kycklingfilé som är lindad runt lammfilé. Så man får både kyckling och lamm på en och samma spett. A bird in a lamb. Saftig och god. Om man har svårt att välja mellan kyckling och lamm så kan man välja. Absolut, den. Absolut, saftig och god. Men framför allt mör. Och här har vi ju det, vad är det ni kallar den här? Kubide. Kubide. Det här är väl, när man pratar om persisk mat så brukar man prata om kubide. Och här har vi två olika sorter. En är ju vanlig lamm och sen i den andra så har man chili och lite örter så att den får lite mer smak och är lite starkare. Härligt! Jag kan inte förstå att jag har missat persisk mat. Eller hur? Alltså verkligen. Wow, och det kommer någon touch av saffran. Men man har ju alltid saffran i marinaden. För oss är inte saffran jul, utan för oss är det vardag. Särskilt när vi vill lyxa till maten. Vad äter ni på julen då? Ormesabzi. Ormesabzi? Nej, jag skojar! Men, ja. Och de här. Lamb racks. Det är jättegott. Om det är någonting ni är liksom lite, som ni är kända för. Riset. Det är ju riset. Och här har vi en variation på tre olika ris. Alla är med saffran. Äter ni alltid saffran till riset? Ja. Det är ofta så. Och det är att vi mer dekorerar också riset med saffransris. Så dill tycker jag höjer smaken också när man har det med lamm. Grejen, dill är ju en... det är ju sött. Alltså man ska bli, som, smaken i dill är ju söt. Och sen med sältan från, från köttet, det blir symfoni. Det blir khoshmaze. Ja, symfonidige. Symfonidige. Verkligen. Så jag känner att jag börjar bli varm i kläderna. Och att det börjar liksom påminna lite om... lite mezan nu det här. Ja. Så jag tänker att det här är en bra... Men det gör man också faktiskt. Så, det äter man med bröd i Iran. Att man kan beställa det med både ris eller bröd. Ja. Och sen har man olika sådana torshi och örter. Och basilika är ett måste med... Basilika? Ja. Titta, då avslöjar jag hemligheterna när vi nästan börjar bli mätta. Basilika har man alltid. Lök, särskilt rödlök med... Är det här en bra tugga? Ja, det tycker jag. Här har vi en femma. Här har vi en femma. Väldigt god. Vet du, Mariam, allting man smakar är verkligen boom, en smak. Men det som var nummer ett, det var ju den här tuggan med basilika, lite ris, lite sånt. Och vet du vad man säger till kocken när man är nöjd? Jag brukar säga att det var så gott att jag blev förbannad. Det brukar jag säga när jag är nöjd. Vad brukar ni säga? Man kan säga khastanaboshi. Khastanaboshi. Själva ordet betyder att jag hoppas att du inte är trött. Men egentligen är ett önskemål om hälsan. Jag hoppas du inte är trött för jag vill ha mer. Jag vill ha mer. Jag vill komma hit oftare. Jag hoppas du inte är trött för jag vill ha mer. Kombinationen med yoghurt. Den picklade kålen. Torshi kallar vi den. Basilika och sen ett protein. Det är wow. Just basilika tillhör kebab. Basilika är ju liksom sällskapet. Ni hör vad Mariam säger nu, för det här är en extremt viktig detalj som jag har missat när jag ätit persisk mat tidigare. Då har jag bara fått en sån kobide ris, grillad tomat och en klick smör. Det här med basilikan var ju en bomb. Det händer ju grejer. Det passar perfekt. Men nu är det slutpratat. Nu måste vi mumsa i oss lite och så ska vi prata lite med
ägaren. Shahin. Shahin heter han. Shahin. Mm. Och fråga vad den håller på med egentligen. Ja. Shahin. Ja, vi. Det var trevligt. Det var otroligt gott. Jag gjorde en sån här. Jag ska kolla om du också godkänner den. Jag tog lite sån här. Jag tog lite sån här. Lite sån. Så, är det en godkänd... Ja, det är min favoritsätt som jag äter själv också. Aha, jag satte den direkt. Och vad kallade ni det för när man gör så här? Långme. Det här är kombinationen. Ja, visst. Det är bästa sätten som kan få smaken egentligen. Som basilikan, ett måste ja. I sån här långme. Du måste ha hållit på med mat hela livet. Ja, det är cirka 30 år vi jobbar med det. 30 år? 30 år. Ja, och om du skulle få säga en favorit som är din favorit, vilken? Det är alla de är gott, men den är speciell, den kubiden vår, det är kubiden. Min favorit. Vilken av dem, chili eller det vanliga? Det är både är gott. Men när du är ledig, det kommer gäster hem till dig, ja. Vad bjuder du på? Men det är lite svårt att laga grill hemma, mm-hmm. Men vi gör ja, mycket olika grytor som vi har den. Mm. Och det är som ärligt, vi hämtar kebab för restaurangen. Ja, visst. Ja. Och då har vi serverat båda till dem. Men den är kubide, den är väldigt populär, ja. Både här och i Iran. Fantastiskt trevligt, fantastiskt. Tack. Känsla här inne. Bra, det är gästfrihet, det är familjärt och framförallt generöst. Stora portioner, fröjd för ögat. Hit ska ni komma när ni har någon som fyller år. Med någon ni älskar, med någon som ni vill... Alla alternativ. Imponera lite extra på. Prova persisk mat. Ja, prova persisk mat. Om du inte redan har gjort det. Precis. Men nu ska vi vidare. Vi ska till ett ställe som... det du var inne på, när du är hemma, då äter du mycket grytor. Ja, visst. Mycket grytor. Så Mariam ska ta med oss till lite grytor nu. Mm. Vi ses, nästa steg. Vi ses på nästa steg. Okej, Mariam, nu har vi nästan hunnit promenera upp en aptit igen. Nej, det är bra att vi är matglada. Det är bra att vi är matglada, precis. Vart är vi nu? Vi ska till Sima Deli, ja. Där man inte har de här grillade rätterna. Men här serveras det grytor och hemlagad mat. Ja. Och för mig att komma till Sima Deli är ju att komma till en nära släkt, till min moster. Det är en sån där hemkänsla, en mysig känsla. Och du står alldeles perfekt för det du sa precis. För att det står Persian Soul Food. Och det var ju precis vad du beskrev. Ja, men det är en sån känsla. Tack. Hej, hej. Och precis som Mariam var inne på här, känslan när man kommer in här, det är ju verkligen att man kommer hem till en farmor, faster, moster. Ja, en nära släkt, någon man verkligen tycker om. Är det bra? Tack. Salam. Ni ser, det är precis som hemma. Spisen är där, ugnen är på. Hela släkten står i köket och förbereder middagen. Och någonting som slår en direkt när man kommer in hit, det är den här doften. Exakt. Precis, den här och doften. Och mig är det doften när jag kom hem från du vet, skolan när man, du och vet, mamma hade lagat. Exakt, och du vet när man sov över hos sina iranska kompisar. Så här luktade kläderna när man kom hem. Exakt. Då säger, den går in. Den sätter sig. Ja. Det ska bli jättekul att prova det. Jag tror att Sima lagar... Vad lagar vi då? Vad lagar vi? Vad har vi? Idag jag lagade karafs. Karafs, sellerigryta. Och kyckling med sabzi. Orme sabzi. Reime. Tre favoriter. Vad spännande. Åh, tadik med horesh på. Oj, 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 tackar. Åh, du. Jättefärsk.
این ایرانی ها معمولا بعد غذا اینو میخورن بشوره چربی من. مرسی عزیز دلم. Kan det bli bättre? Ja, det här känns home cooking. Eller hur? Det känns verkligen. Och det är igen spännande, nya konsistenser och smaker. Jag som håller på mycket med fast food och sånt där annars. Det här, bam, fångar ju mitt öga direkt. Det är någon typ av lammgryta med linser. Precis. Toppade med pommes frites. Det är en tomatbaserad gryta med halva kikärtor och lime. Det här är torkad lime. Du kanske kan bara lyfta det och visa. Torkad det lime? Torkad lime som vi smaksätter många av våra grytor med. Mm. Så halva kikärtor. Man kan även ha aubergine i den där reime. Då heter den reime badenjan. Mm. Gillar du det? Mm. Mm. Lite kanel. Kanel, saffran, igen. Och lime. Mm. Vad heter den? Reime. Reime. Ejme. Ja, det här är ljudet. Ejme. Ah, kajme. Kajme, det här smakar jättegott. Det smakar som någonting jag är van med. Smakmässigt, det med kanelen. Mm. Och tomaten. Tomaten. Men sen kommer det här nya. Med limen. Och saffran. Det blir en... Och sen någonting annat Mellanöstern blandas på något sätt med Orienten och Asien. Det blir en... Det blir en resa. Det blir en resa. Någonting som är också typiskt för sådana här tomatbaserade grytor är att vi steker, fräser tomatpurén länge i olja så att den får en helt annan smak. Det kan ju vara en skillnad. Där är sellerigrytan. Sellerigryta. Persilja och mynta. Och vad är det för protein? Lamm också? Eller? Det är lamm. Vi använder för det mesta lammkött och ibland kalv. Det här har jag aldrig smakat och jag har ingen aning om hur det här kommer att smaka. Jag väntar det på... Det är jättespännande. Det var... Jag är så chockad på riktigt på allt jag har stoppat i munnen idag. Det är otroligt runt. I smaken, du vet, den sticker inte dit eller sticker inte dit. Det är just det som är roligt, att upptäcka nya smaker, nya örtkryddor, det man inte använder i vardagen, att få verkligen prova något nytt. Och jag är glad att du provade vår sellerigryta. Och här har vi? Tadik. Och tadik kan vara bröd, det kan vara potatisskivor och det kan vara bara ris som blir knaprigt. Det här är bröd? Ja, det här är bröd som man lägger på botten av kastrullen och medan riset ångkokas. Och du vet, som du ser där så kan man också ha gryta på tadiken. Vet du vad det här påminner om? Nej. Lussebullar. Lussebullar. Konsistensen. Det mjuka riset. Och sen det här, och med saffran. Mm. Sen de här istället för lite sött. Ska vi sälja det vid jul? Roy och Mariams lussebullar. Roy och Mariams. Svensk-persiska lussebullar. Nej men det var jättegott. Mm. Och vad har vi här då? Horme sabzi. En av de mest kända persiska grytor. Horme sabzi. Ja. Det här vet jag... Har du ätit horme sabzi förut? Jag har aldrig ätit det, men jag har en vän som heter Benjamin som brukar baka pizzor. Och jag såg att han la upp en video på TikTok eller Instagram där han gjorde pizza med... Horme sabzi. Istället för tomatsås. Ah. Så det ska bli spännande att se hur det smakar. Och här är en blandning av örter. Det är persilja, koriander, bockhornsklöver, gräslök och... Vissa har lite spenat i, väldigt lite. Mm. Mm. Kan du tänka dig den här grytan på en pizza? Med lite ost och lite lök. Absolut. Ja, och yoghurt, Benjamin. Absolut. En lussebulle med gormesabzi smak. Gormesabzi. Ja. Mm, det här var. Just det här knapriga med grytan blir ju perfekt. Jag känner att nu sitter du bara som en turistguide och guidar mig genom allt och du tror att jag ska äta upp allt det här själv. Jag kan säga till dig att det är fullkomligt omöjligt att jag kommer att äta upp det här. Jag ska alldeles strax hjälpa dig. Och här har vi kokosabzi, en örtbiff, massor med hackade örter, vitlök med vispade ägg. Vad kallar ni den för? Kokosabzi.
Själva ordet koko är lite roligt, men den heter koko sabzi. En omelett nästan. Ja, ungefär. Det är helt unikt i smaken. Mm. Ja. Vad roligt. Så grillrätter. Nu har vi husmanskost. Jag kan inte säga att det är favorit, men det är väldigt nice. Och sen var vi här, som ayran ungefär, ja, va? Ja, det är ayran. Ayran med mynta och blommor. Ja, rosenblad. Intressant är ju att i Iran äter vi även kolsyrad ayran. Det blir ett helt annan smak och det älskar vi. Och det har vi inte kunnat hitta i Sverige om det inte är import från Iran. Har du provat att lägga i SodaStreamer? Jo, det har jag gjort. Funkar det? Ja, absolut. Det här blir ju himla spännande. Grejen är, när man dricker den så här, titta nu hur det ser ut. När jag lägger munnen här, då kommer ju näsan precis över rosen. Så doften från den här lilla torkade rosen, det blir ju en... Det är ju också enligt persisk gammal tro att både doften av rosenblommor, ja, får dig att må bra och vara lugn och det är harmoni. Så jag hoppas att du mår jättebra nu. Jag mår... Roinader är på topp just nu, kan jag säga. Tack så mycket. Jättevälkomna. Nej, men det här... jag är så glad att ni är här. Det här och jag är älskar så mycket Marian. Ja, vi ser det. Vi har ju inte, vi har inte pratat om den här ballongen, rosorna. Kan ni berätta, vad står det här? Så, kära Marian, vår vän för alltid. Ja. Så snälla. Man får inte fråga egentligen. Men hur gammal är du? Den jag kan inte säga. Du kan inte säga? Absolut inte. 40 plus? Eller, yes, eller 30 plus? Nej, 40. 40 plus. Okay. Hon är 40 plus någonting. Men det här har du gjort i många år. Men de är så runda i smaken. Du vet, det flyger inte dit, det flyger inte dit. Den är perfekt balans. Och det är bara någon som är 40 plus som kan, som kan göra det. Ja, från 18, från 19 år. Från 19 år? Ja, jag började att laga mat. Ja. Och jag älskade att laga mat. Hur länge har du haft Simadeli? Här, det är länge. Nästan 10-9 år vi började så. Mm. Mm. Det var, ja. Så vill ni smaka traditionell, super fantastisk mat från en 40-plussare som har gjort det sen alltid, så kommer ni till Simadeli. Men det var glömt att smaka. Vad är det här? Det här är rispudding. Rispudding. Ris, saffran och mandel. Och den här är köllisar. På persiska. Mm. Wow. Allt vi gör här. Och den här lilla köket jag har, och många kommer att fråga mig hur du kan göra så mycket mat här. Det är ju också det som gör dig unik, Sima, att man kommer in och ser alla grillorna och ni som står och lagar och hackar, och det är ju det som ger hemkänslan, det här att hemlagat mat. Och Sima, om man inte har möjlighet att ta sig till din fina restaurang, så kan man köpa din mat lite överallt nu, eller hur? Ja. Jag vet, när jag steg in här så tänkte jag bara, jag känner igen den här kvinnan. Ja. Och så sa jag till henne, just det är du. Så då hon har alltså matlådor ute i handen man kan köpa. Och det är på samma sätt, det är du som står och lagar och gör. Det är samma. Hur hinner du med allt? Försöker jag. Ja. Därför jag älskar. Jag får energi i det här jobbet. Ja, precis. Ja. Om ni ska hitta mina matlådor, de är där nere. Där nere, på länken här nere. Ja. Exakt. Vi ska fortsätta äta upp. Jag ska försöka sno alla Simas hemligheter. Och sen ska vi knata vidare till nästa ställe. Så vi ses där. Okej, det här stället som vi ska till nu. Här har nog alla stått.
stockholmare någon gång passerat och tänkt bara, ah, undrar vad de har där. Varför stavar de sandwich så konstigt? För det, hur uttalar man det? Sandwich. Sandwich. Ja. Och det här, nu är vi inne på en ny kategori persisk. Precis, det här är persisk. Fast food. Persisk fast food. Det här äter man med händerna, ja, on the road. Precis. Middag, picknick, eftermiddagar. Inte formellt helt enkelt. När man är sugen på något gott så ja, kör man precis. Den. Tack. Salam, salam. Khobi, khastena bashi. Salam, khobi. Bash, bash. Bash, bash. Jag vill ha bandari. Bandari. Zabon. Kalvtunga har jag fått rekommenderad. Och jag har hört att man ska äta den med extra gurka, extra persilja, extra lök. Och sen kotlett. Kotlett, ja. Kotlett. Ja. Och när jag säger kotlett så Mariams ögon blir sådär. Bam! En barndomsmat där. Du vet, mamorna står i köket och steker sådana där köttfärsbiffar som är potatis. Ja. Och du vet, man går fram och tillbaka och smaketer. Så oavsett hur många kotlett mamma gör så är det inget kvar när det ska säljas. Och det är så kul att du säger det här. För att ibland när jag lagar rätter i studion på kanalen brukar jag säga, det här, det är en sån rätt som man lagar den och sen springer du från vardagsrummet till köket, från vardagsrummet till köket, från vardagsrummet till köket tills den är slut. Exakt. All right, men ska vi ta en liten te medan vi väntar kanske? Ja, där? Gärna. Är det saffranste då? Nej, det är någonting annat. Det är persisk. Och varmt. All right, här har vi våra sandwich nu då. Den här första, bandari. Bandari. Det är klassisk. Det är klassisk och det kommer från, egentligen ordet betyder från hamnen. Mm. Och det kommer från södra Iran. Det är lite stark. Ja, ah, det är bra, vi gillar ja, stark. Du gillar men stark. Innan vi äter den, du sa precis när kameran var av här då. Du var, kanske inte var så, du sa att bandari har en egen dans. Egen dans som kommer från. Och när man äter bandari eller innan man äter bandari? Nej, medan man äter. Skaka på axlarna. Jaha, det är klassiker. All right, bandari. Ja, då kör vi. Mm. Jag tycker att det viktigaste är ju när man äter sandwich. Det är att ingen får filma dig. För att då får du hela munnen full med hela ansiktet. Full med sås och det är inget man vill ha på film. Ja, så jag vet vänder att... mig. Mm. Det är blandat med potatis och lök. Mm. Mat på det. Starkhård, majo, persilja, färsk lök och pickles, tomat. Det här persilja var, är ett måste i våra mackor. Det här var en... det är ingen torr macka där. Fan, det här borde jag besökt på Stockholms bästa sandwich. Det här var... bobom! Det var en riktig sandwich. Mm. Kotlet. Och kotlet, det är alla familjer har sitt eget familjerecept på den. Precis, för jag säger vad jag tycker att det luktar. Mm. Pannbiff. Pannbiff. Salt, peppar, gurkmeja och curry och jag har kanel, vitlök, ja. Det är i alla fall det jag har. Ja. Inga klassiska pannbiffskryddor alltså? Nej. Och sen jag tror att det är potatisk pannbiff, inte mycket i alla fall. Mm. Där är hälften hälften. Mm, vad gott. Jag vet inte om ni ser det lika mycket som jag ser det, men Merja, hon njuter. Jag ser. Man ser i dina ögon att det här var... Det var länge sedan du åt en persisk sandwich. Mm. Och vet du vad jag gillar med de här? Mm. Det är inte för lite. Det är inte för lite persilja. Det är inte för lite majonnäs. Ja. Du vet, det är bra... Den är just saftig. Persisk mat är ju generös i allt. Den är generös i allt. Och sen just den persiska saltgurkan är ju också någonting som skiljer sig från vanlig smörgåsgurka som ja, finns i butikerna. Den här var, den var jättegod. Den är ju kryddad på ett helt annorlunda sätt med dragon. Dragon. Ja. Det är det som smakar. Ja. Jag tänkte säga att det smakar lite bearnaisesås, men det... Det är just det här majonnäs. Jag vågade inte säga det, så majonnäs, dragon, okej, okay, då förstår jag varför det var så gott.
Den sista, vi sparar den här till sist. Det här är lamm, kalvtunga. Och varken du eller jag egentligen gillar ju inälvs mat. Men jag kan ju erkänna att jag aldrig ätit det här sandwichen förut. Nej, men jag har en persisk vän. Han sa till mig, du måste gå till sandwich och du ska äta tunga med extra gurka, extra lök och extra persilja. Och det är vad vi har beställt här. Vi ska se om det håller. Vad vi tycker om hans smaklöka. Ja, det är gott. Mm. Över förväntan för min del. Det är gott. Mör och fint. Mm. Men ska jag säga en favorit här då? Bandari. Eller hur? Den var riktigt cool. Vi börjar bli ganska mätta, eller hur? Så jag tänker att vi behöver efterrätta. Men vi ska avsluta där. Vi har ju liksom kört en middag, home cooking, fast food. Och nu ska vi köra det sista stället. Någonting som helt förvånade mig. Jag hade aldrig hört talas om att den här typen av kombination efterrätt fanns. Så det ska ni få se nu. Och det är något helt nytt för er som inte är iranier. Persianer tänkte jag säga. Persianer. Iranier. Ni ses där. All right. Ja, nu har vi tagit en lång promenad från Sveavägen till Solna. Till Solna. Storgatan. Mm. Men här finns det ett persiskt konditori som har en klassisk dessert. Så. Eller är det dessert eller? Det är någonting... Mellanmål, det är någonting, fika. Fika, det är någonting sött. Precis, någonting sött och nyttigt. Sött och nyttigt. Och jag har aldrig hört talas om det här. Det här är den persiska versionen av en amerikansk float, om ni vet vad det är. Här inne är det. Ja. Det är supermysigt. Ja. Älskar sådana där dukar. Ja, precis. Jag skulle säga jag sa ju matta först, men det är ingen matta. Nej, det är ingen matta. Det är en duk. Ja, men precis. Det här var ju ett väldigt speciellt ställe. Det här är ju en liten mini Persian market. Exakt. Jag har inte varit här förut. Nej. Så på mig så är det också första gången. De har allt... Allt möjligt. Från frysta örter till rosenvatten, golab och ris och duk. Så man kan både fika och handla. Röj. Det här var något helt nytt för mig. Alltså Mariam, det var länge sedan jag allting har varit så nytt idag. Mm. Bam bam bam, nya smaker, nya grejer och sen avslutar vi med det här som är något helt nytt och jag älskar ju morotsjuice. Alltså gör det. Ja, alltså sån här flaska färskpressad morotsjuice jag kan dricka en one go, en liter utan problem. Alltså jag älskar det verkligen. Och nu med saffransglass, och det här har jag aldrig smakat sagt. Och jag är... Och tänk dig en varm sommardag. Är det här någonting, det här är typiskt persiskt. Det här dricker man i Iran. Ja, precis. Ja. Du vet, vissa tar det efter att man har motionerat eller man går ut en eftermiddag och shoppar så kan man... Hör du det? Det är nyttiga saker i Iran. Hör du det, Peter Oliver? Efter man har motionerat så kan man inte för att dricka jag gör det. Glass och morotsjuice. Det är persisk diet. Ja, det är nyttigt. Det är därför alla persiska tjejer brukar vara i bra form alltså. Det är bara glass och morotsjuice. Nu kör vi. Jag måste smaka en gång till för att veta om jag tycker om det här. Precis, och du måste låta glassen smälta lite. Så du kommer att dricka upp hela morotsjuicen innan glassen har smält. Det är lite som att... Nej, men istället för isbit. Nej, men det är gott. Mm. Det är gott. Det är en sjuk kombination som är god. Jättekul att ni kollar. Mariam, din Instagram ligger här nere.
Jättekul att du ville testa persisk mat. Det var kul, men det finns ju mycket mer kvar att testa. Vad har vi missat att testa idag? Vilka ställen är det som är absolut de bästa i Stockholm? Kommentera här nere. Tack för att ni tittar. Ciao. Hejdå.